publiken. Vi får det där. Varmt välkomna en gång till Kopparvallen. Möte mellan Åtvidaberg och Linköping City. Och det är gästande Linköping. Grandelius. Ja, skjuter därifrån. Och då får Bilal Bensala. Linköpings Mosa. Mot Dahlgren. Och räddningen Dahlgren! Och här kommer lyftningen då mot mål. Skarvningen kommer inte utan den går förbi och hör på att ställa Bensala ändå. Abubakari får fram passningen. Här kommer skottet utanför. Kan det komma skott här utifrån räddningen ifrån Bensala när Bragg. Här kommer man då med Grandelius. Passningen ut mot Östlund som är loss. Östlund kommer räddningen Bensala och det där är inspark. Han ligger ner och spelar, hamnar på Grandelius som tar sig inåt nu. Den här gången då Grandelius och så är det Mosa där igen. Ja, men... nästa möjlighet, vi får se om det blir så här när Polly slår hörnan. Och det är en bra hörna, den hamnar här och räddningen ifrån Linus Dahlgren. Som ni hör spiken annonserar ut 1294 stycken. Den här skottet kommer och då är det mål. Han skjuter ifrån nästan en död vinkel. José Segura Bonilla! Åttonde målet för säsongen! Och då är det hemmaledning. Ja, Bollic, andra möjligheterna nu. På kort tid, hörnan är bra slagen! Och så är bollen i mål! Och då är det Maja som står där och petar in den! Det är kvitterat, team direkt! Ja, det är hörnorna som är riktigt farliga när Pollic slår dem. Ja, fördel utav boll. Här kommer man med ny fart. Vad tar den här bollen vägen? Man tar sig igenom och då är det 2-1 för Linköping! Men vad är det som händer? En tom body! Och han rusar igenom. Linköping håller undan. Man vänder den här matchen och vinner. Och gör det med ett mål emot två.